från Benjamin Franklin som var boktryckare och som stoppade flera hundra amerikanska skinheads som var på väg till Philadelphia för att mörda indianer på 1870-talet. Jag läser varje dag i tidningen av sådana som förstår sig på. Du förklarar gärna för alla som vet sånt och till sig förstå. Då ska man inga idéer om hur du kommer säga att vissa rockar av sitt hår. Att de taskig uppväxt med lik i sten och verkar själva tror jag förstår. Och lite slängd och verkar själva tror de förstår. Oj, oj, oj.